I den här uppgiften så vet jag att det handlar om hastigheten för en rullande vagn med massan 1,5 kg. Så jag skriver massan här till 1,5 kg. Och frågan är då, hur stor är den accelererande kraften? Och det jag vet det är att hastigheten varierar enligt det här diagrammet. Och då tecknar jag upp vad som gäller för acceleration. Acceleration, det är detsamma som förändring i hastighet dividerat med förändring i tid. Och då tar jag här vid den här punkten och jag tar vid den där punkten för att få ett så stort intervall som möjligt att beräkna accelerationen på. För jag bedömer att i det här, hela det här intervallet så är hastighetsökningen linjär, det vill säga accelerationen är konstant. Så då får jag att A är detsamma som förändring i hastighet. Och här är den 3 meter per sekund. Och sedan så har jag 5 där. Så jag har 5 där. Så 6, 7, 8, 9 meter per sekund är hastigheten där. Så skillnaden är ju då 9 minus 3. Det vill säga 6 meter per sekund. Och så sen är frågan hur lång tid har det som har förflutit från den punkten till den punkten. Där har jag en sekund och så sen ser jag det att mellan två stycken sådana här streck så är det 0,1 sekund. Så det är 1,0 där, 1,1 och 1,2 där. Så 1,2. 6 dividerat med 1,2 är detsamma som 5 meter per sekund kvadrat. Så det är min acceleration. Så svar. Accelerationen, men nu ser jag att det är accelererande kraften. Så det är inte accelerationen utan kraften jag ska räkna ut. Så tar jag suddar den. Det jag sedan vet är att kraft är detsamma som massa multiplicerat med accelerationen. Och om accelerationen är 5 meter per sekund kvadrat och massan är 1,5 kg så kan jag räkna ut den accelererande kraften då. Då får jag att F är lika med M gånger A, det vill säga 1,5 multiplicerat med 5. Och det här blir 7,5 Newton. Så det är då min accelererande kraft. Så svar. Den accelererande kraften är 7,5 Newton. Så. Sedan i B-uppgiften så är frågan hur stort arbete uträttar kraften under den första sekunden. Och då är ju frågan arbete är detsamma som kraft multiplicerat med sträcka. Då är frågan hur långt hinner det här föremålet på en sekund? Och då utgår det ifrån sambandet att sträcka är detsamma som utgångshastighet plus hastigheten vid ett visst ögonblick dividerat med 2 multiplicerat med tiden som det tar från den hastigheten till den hastigheten. Och då tittar jag på vilken hastighet har jag efter en sekund. Ja, den bestämmer jag ju då enligt bilden här uppe, eller enligt grafen. Och den är ju då 8 meter per sekund. Så jag vet att V0 är lika med starthastigheten som är 3 meter per sekund. Jag vet att sluthastigheten då efter en sekund, den är 8 meter per sekund. Och tiden, det är ju en sekund. Och då kan jag tala om sträckan som föremålet förflyttar sig under en sekund. Så sträckan är lika med V0 som var 3,0 plus 8,0 dividerat med 2 multiplicerat med tiden som är 1. 3 plus 8 delat med 2. 3 plus 8 det är 11.
delat med 2 multiplicerat med 1. Så det här blir då 5,5 meter. Så sträckan som föremålet förflyttar sig på en sekund, det är 5,5 meter. Den kraft som påverkar föremålet, den är 7,5 newton. Så då kan jag räkna ut arbetet, W. Jag skriver igen F gånger S. Och kraften är 7,5. Och sträckan är 5,5. 7,5 multiplicerat med 5,5 är 41,25. Och enheten för arbete, här kan jag välja att antingen svara i newtonmeter eller i joule. Och jag väljer här att skriva i newtonmeter, men man skulle kunna, vi ska väl avrunda det här också till korrekt antal värdesiffror som är 2. Så skriver jag 41 newtonmeter. Man skulle även kunna skriva 41 joule som enhet.